Det här är en pollenfälla i flustermodell som är anpassad till biredskapsfabrikens bibottnar i trä. Bipollen skördas via en pollenkam som kan ställas på och av via spår i sidan på fällan. Pollenklumparna faller genom ett metallnät ner till en utdragbar låda där det kan skördas. Beslag och skruvar medföljer för montering på bikupans botten. Här använder vi ett tunt skivmaterial för att lättare måtta in fällan på lämplig höjd mot flustret. Även om fällan är anpassad till Törebodas träbottnar kan den anpassas för andra modeller. Det viktiga är att det sluter tätt på baksidan så att bina inte hittar förbi. När beslag och skruvar har monterats är det bara att häkta i pollenfällan. Idag tänkte jag vi skulle prova den här pollenfällan ifrån MS Biredskapsfabriken AB. Den är anpassad till Törbodakupan, till Östervålakupan och Skälderhuskupan. Och det är deras bottnar som är utav trä, inte plastbottnar. Den hängs på träbotten med två stycken beslag här. Sen har den ett galler här där bina kryper igenom och stryker av sig pollenet som ramlar ner i lådan nedanför. Så man kan skörda. Man kan också, om man vill, ta bort gallret tillfälligt. Man behöver alltså inte ta bort hela fällan utan man kan dra ut det här gallret på sidan. Och då har man avaktiverat och då kan man också släppa ut drönare tillfälligt. För det samlas ju drönare annars innanför. De kommer inte igenom det här gallret. Jag skördar pollen bara under kortare perioder. Och det är just nu när allting blommar och är fullt av pollen i fruktträden och maskrosor som det är lämpligt. Och sen tar jag in pollenet, tömmer den här varje kväll och fryser. För det är viktigt så det inte står länge i rumstemperatur eller utomhus och blir fuktigt och mögligt. Riskerar att mögla faktiskt och bli giftigt. Nu har jag två skruvar här som jag placerar de här beslagen i. Så, nu är det på plats. En fördel är förstås att man gör det här lite tidigare på dagen så att man inte stör dem nämnvärt. Nu är pollenfällan vitmålad här och då blir ju bina lite förvirrade. Därför att det har inte funnits en sån här anordning framför. Så de står och tvekar lite. Är det verkligen rätt bikupa? Och det är viktigt att det är tätt här upp till och bakom så att bina tvingas igenom gallret. På Östervålakupan så kan man behöva täta lite granna upp till därför att den har ju panelbräder och då bildas det små hålrum mellan bräderna. Och det hittar bina snart in och ut. Oavsett vilka lådor man har så se till att det är tätt mellan pollenfällan och kupan. Nu får den sitta så här under dagen så tittar vi ikväll om det har samlats mycket pollen. Så, nu har det suttit på 6-7 timmar. Då kan vi ta bort det här gallret och så kan vi titta på vad de har samlat där nere. Så nu får de ta paus i natt. Och så tittar vi vad vi har i lådan. Ja, det räcker väl kanske till en stadig frukost. Och vill man äta den imorgon till frukost så kan man förvara den i glasburk i kylskåpet. Annars åker den direkt in i frysen. Och här ser man ju varierande pollen. Det röda det är säkert maskrosor. Och det vita, ljusa, det kan vara alla möjliga fruktträd och det gula också.
Päronen blommar ju nu. Så där har de säkert hittat en hel del. Men det kan vi få smaka på till frukost. Så den här fällan, den får godkänt. Skördar du bara till dig själv eller till dina bekanta så är det fullt tillräckligt. Tänk dig, 6-7 timmar. Hade vi satt den tidigare på morgonen hade vi säkert fått mera. Och nu tar vi ju bort den, då är klockan inte ens 5. Och det är många bin som kommer hem med pollen fortfarande. Så, nu har jag tagit bort det här gallret och då är pollenfällan avaktiverad. Vill jag skörda pollen igen, då sätter jag tillbaka det. Och är det så att man riskerar fukt, regn, då skulle jag ta bort hela fällan. För då skördar man ju inte pollen som väderlek. Vid regnväder riskerar man ju att det rinner in vatten och hela fällan blir blöt och fuktig. Då ska man inte skörda pollen överhuvudtaget. Nu blir det bipollen till frukosten imorgon.